Willy, vad äter du för något? Groda. Äter du grodar? Vad var det du stod och tittade på så länge där borta? Vad var det du ville äta? Vad sa du? Nu har du tårta i munnen, nu hör jag inte vad du säger. Och på Milmer också. Ja, jag filmar på Vilma och jag filmar på grodan. Men kom du ihåg när jag sa filma då? Och då sa du, jag filmar ju hela tiden. Sa jag det? Ja. En gång. Mm. Var det en god kaka? Den är nästan lika stor som ditt huvud, ser det ut som min. Jag vill ha stubben! Oj, oj, oj. Oj. Ingen middag idag. Du vill, kan inte du säga så här? Den vill jag köpa, den vill jag köpa, den vill jag köpa. Kommer du ihåg att du brukar säga så? Mamma, jag får inte se! Nej, får sätta den ner. Sätt den ner så får du kika.